Det kan finnas många skäl till att du behöver min hjälp. Det kan handla om övervikt eller undervikt. Det kan handla om att du har fått veta av din läkare att du har högt socker eller högt kolesterol. Det går att göra jättemycket med kosten när man står inför sånt. Eller som är jättevanligt, att man har varit trött länge. Du känner att du inte orkar som du skulle vilja. Energin finns inte där. Kosten kan ju verkligen göra all skillnad när det gäller den här känslan att känna sig frisk, stark och energifylld. Jag tror jättemycket på det. Motivationen tryter och man hamnar i en svacka. Jag tror många känner igen sig i att de har påbörjat såna här resor och någonstans på vägen så kommer man inte hela vägen. Eller så har man återfallit, kan det också vara, man lyckades men har återfallit. Så man är tillbaka i sitt gamla liv igen. När jag som coach hjälper dig så handlar det mycket om att hitta ditt riktiga varför. Och vi plockar fram ditt driv helt enkelt med hjälp av en hel del coachverktyg. Så här så ska vi ju komma från A till Ö. Helt enkelt hela vägen och sen ha en hållbarhet i det så att det är verkligen omställt för alltid. Oh,